Såja, då är vi igång. Det är alltså regionserien igen. Och det är sista dagarna här, näst sista dagen idag. Och imorgon då sista dagen. Men nästan alla platser är redan säkrade, om man ska vara sån. Idag har vi Extas Esports mot Fina Killar. Senare har vi Barbados mot Nocco Esport. Och jag tänker att jag kan gå igenom alla nummer ettor, för jag tror att alla första platser nästan är säkrade. I Region Nord så tar man sig upp till elitserien med Fina Killar som går 19 vinster, 2 förluster. Och alltså deras sista match här där de möter Exas Esports som just nu är på en femte plats. Säkrad plats skulle jag säga. I topp 5 där man tar sig vidare till slutspelet i hopp om att möta ett elitserielag till slut och ta deras plats. I Region Öst så har vi, ja, icke bestämt än. Det kommer jag vi kommer få veta idag tror jag, för att vi har ju 4 normal och en Ginger som fortfarande har en chans att ta sig förbi Animals då. Animals har spelat alla sina som just nu är på en ledning 19 vinster, 3 förluster. I Region Väst så är det Blueprint som har tagit sig vidare. Vi kommer snabba på lite för att alla tagit sig in på servern. I Region Syd så är det Energy Ultra som eventuellt kan bli tagen av Nocco Esport i deras sista match då ikväll. Så, intressant att se. Men vi kommer ta oss in på kniven. Och sen så får vi snacka mer om det. Sådär. Fina Killar mot Extas Esport. Knivrunda om vilken sida man börjar på. Som sagt, vi ser att det är Mirage som spelas. Fina Killar som redan har plockat den där första platsen. Ska bara fixa till så att vi kan se chatten lite fint. Så att ni kan hänga med. Som är lite just det fina med just castingen under dessa dagarna. Att man kan hänga med lite i chatten. Vi har Fina Killar på CT-sidan, Extas Esports på T. Vi får se vad man gör. 5 stycken med kevlar för Fina Killar. Fulla västar där. Ingen hjälm. Och då kommer McDonald's Smokes direkt från Extas Esports som ser ut att vilja ta sig mot den där B-sajten. Flash kommer in. Man kommer bara att rulla Emil som ser ut att vilja trada. Det är faktiskt inte McDonald's Smoke utan man lägger en som är lite djupare. Just på en pickarunda kanske man inte har råd att köpa 3 stycken smokes. Eller 4. Julle, sist kvar. Man bör falla ner där. Ja, första rundan för Extas Esport. Så man löser det fint. Och nu kan jag väl ta lite extra fokus på er i chatten. Hejsan hoppsan allihopa. Hoppas ni har det underbart ikväll. För det har jag. Hejsan Adam, hejsan Nimba, Frio, Evarista, etc. Moffe. Hoppas ni alla mår. Oj, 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 vad det är pistoler på Fina Killar. Det är 10 stycken. Dualis. Och man har stackat upp mot just Abonplatsen. Exela faller ner. Och det innebär ett uppplockat vapen. Ifall man vill. De går inte ens för det. Ja, okej. Okay. Så kan man göra. Jag tror bara Exela kanske hade köpt dig eller något. Jag vet inte. Verkar lite sus. Jag tror inte det var någonting riktigt, utan när man är inne på B-bomplatsen, Smufse plockar 2 snabba, bör få med sig Alex, men det är Eje som reder upp. Och helt ärligt nu, ändå relativt bra runda för Fina Killar. Man plockar ändå 3 stycken. Och nu har man råd att köpa upp. Kanske inte det bästa köpet, man kör 2 stycken Famases, nästan ingen utility. I och med det lite för dyra köper från Fina Killar förra rundan. Muggen, en intressant position. Och det är en rulltårta han håller i handen. Jag fattar inte vad det var för bild. Det tog mig en hel match förra gången att fatta vad det var. Jag trodde bara han hade tagit en bild på någon typ modell typ och haft som profilbild. Eller kanske det är som håller i en rulltårta. Jag vet inte riktigt. I alla fall, Fina Killar. På tal om ingenting, rullar fram 2 mot 1.
Det är pulver i situationen. Han måste lösa det. Bomben är hittad dessutom. Kurtalis. Och man får med sig honom till slut. Fina killar plockar sin första. SPL 3 mot Extas. Så är det, så är det. Jag tror på en stabil 30-bomb här av Alex. Ja, vi får allt se. När jag spelade med Alex, då var han inte så bra att han skulle kunna lägga en 30-bomb i alla fall. Då var han ganska tilt, ska jag säga det, jag då. Men denna gången kanske Smufse missat skott för honom. Men muggen kan inte göra så mycket med den bison ändå. Har sagt sitt bästa. Pulver. Plockar Kurtali så kan falla tillbaka 18 HP på honom. Och istället har man pushat upp i mid, det är B-sover som tar sin egna. Och titta HP:et här på Exas e-sport. Nu har man ingen nade. Och även väldigt utspritt. Får se vad Exas e-sport väljer att göra i den här situationen. Muggen som håller i tårtan. Är det muggen som är så snygg? Helt ärligt alltså. Varför spelar han CS och inte är modell? Eller var han var ginger eller? Jag kan inte se. Nu är han ju död så nu kan jag inte titta på honom. Men, B-avslut. Alex där. Nej, det är handen. Får faktiskt med sig en snygg Kobe. Även information på två stycken till spelare. Nu måste sätta de där skotten. Alex köper väldigt mycket tid för rotationen. Men titta skotten från Smufse. Löser till och med en i no-scope. Hur mer än så blir det inte det. B-sover en mot två. Bomben är ännu inte plantad. Pulver, information på B-sover. Ser det ut som i alla fall. Och B-sover. Söker köpa så mycket tid han kan. Plockar en. Men wide nu från pulver är alldeles för mäktig. Och det är 3-1 från Exas e-sport. Men snälla någon. Om det där är muggen. Nu kan jag inte se. Det är för litet. Han är inte fil. Men han är ginger va? Absolut inget fel på det förresten. Bara så ni inte tror att jag menar det på något illa sätt. Utan tycker sånt är intressant. Många modeller är faktiskt rödhåriga. Om man ska vara den som är den. Kurtalis ska faktiskt plocka Emil här men sitter inte skotten. Ajajaj och Alex med Mag 7. Även han ramlar ner. Julle. Det kan bli en kniv. Istället så försöker man plocka båda två. Men sätter inte skotten på Smufse och det är 4-1. Exas e-sports som börjar rulla iväg lite grann. Pengarna är inte jättebra för fina killar. Men man väljer att köpa upp ändå. Det är intressant. Det känns som att de hela tiden har några spelare på sämre köp. Och några på lite bättre. Det är sällan alla i laget haft M4 verkar det som. Och inte alls bra utility heller. Men man kör på ändå. B-sover. Det där måste man sätta. Med muggen tradar upp. Man har med sig Kurtalis. En scout mot djungel. Som jag får säga. Uppe i Pärlas. Kommer göra ljud. Verkar vara det då på muggen. Sätter skotten ner på 26 HP. Men det är spelarledning för Exas e-sport. Även Emil XP. I mitten som kan rotera tillbaka, plocka upp bomben. Och så kan man avsluta vad man nu känner för. Man bör ha information på spelaren i B-hus. Alex som söker lite grann i mitt. Jag hoppas om någon slags information. Smoken på B kommer dock tvinga en rotation i Kurtalis. Det innebär att A-sajten, titta här vad man gör. Man har tvingat en rotation från alla spelare i fina killar. En fri A-bomplats. 3-2. Exela. Som får med sig Alex. Oj, Kurtalis. Där blev han skickad. Smufse, han är igång idag. 11-3 på Smufse. Och han har inte ens plockat upp sin AWP än. Har i för sig spelat lite med den scouten tror jag, men... Switch lite. Huh?
Doilis för Alex. Ingen utdelning där, har en 9 i fickan ifall man vill använda den. Fyra stycken spelare mot A, en mot B. Som läget ser ut just nu. Och Julle klipper huvudet på Eja. Samtidigt rullar man ut mot mitten. Man har full kontroll för Extas e-sport. Alex med dual berättas. Plockar upp en MP9 istället. Och nu är det Julle ensam kvar. Och jag vet inte varför min autodirektor inte funkar, men jag får använda... Jag får fixa det själv då. Kan bli lite extra stryl, men ska göra mitt bästa. Har man information på Julle dessutom. Scout i hand. Ja, man är även en nade. Molotov bland annat. På Xela. Om man vill måla av just den där positionen med one tap från Pulver. Okej. Pulver är inte där för att leka. Märker man direkt. Och jag måste kommentera. Alltså Pulvers bild, Frio. Hur nöjda är vi inte över honom där? Måste ju... Myggen har en AV. De vill att vi ska titta på honom, verkar det som. Istället är det Kurtalis AVP som faktiskt får utdelning i mitt smufse. Det är då på en till, men istället är det B-sover. Ska vi lyssna på dem istället? Förlåt streamen, jag ber om ursäkt. Glada pojkar i fina killar i alla fall. Gillar det verkligen, ja. Ger oss en liten insight på hur det känns att vara just i fina killar. Fina killar som redan har fått sin plats in i elitserien nästa säsong. Så man kanske latchar lite extra här. Jag vet inte riktigt, Extas e-sport också garanterade till slutspelet i alla fall. Okej. B-sover. Nu måste du lära dig hoppa där, B-sover. Fokus. Alltså jag tänker, är deras TS nere eller gör de det här med vilje? Jag gillar deras dialekter dock, men vi kommer nog behöva dra en sån här. Nu är det lite mutande på dem ett litet tag. Så att vi kan fokusera lite på båda lagen. Det är ju faktiskt Extas e-sport som har den där ledningen. Så man måste väl få hypa dem lite grann, känner jag. Nu har man i och för sig bara pistoler. Och den är kan sitta bra från Julle. Okej. Julle plockar med sig två. Även Eje där som är låg. Emil. Vilka skott kan han sätta en till? Måste sätta. Men Julle bara rullar med dual berättas även spelare bakom. Och det är lätt för Extas. Eller för fina killar snarare Extas. Ja, det var lätt gravplats nästan. Men inte mer än så. Hej Sönsbucket. Är det Laban? Men... Fina killar fortsätter spela med den där dubbel AVP-setupen och det har ju funkat väldigt bra. Kurtalis tillsammans med Muggen. Nu hör vi i sig inte deras komst kanske senare att vi sätter på om de fortfarande kacklar. Men Emil. Rent i denna gången Alex som tradar tillbaka mot B. Men nu är rotationen långt ifrån ifall man rullar mot B. Var det en spelare där? Det är Nej, det är B-sover faktiskt. Men han faller ner så snabbt att det var i Muggen kvar. Muggen är mot 4. Och nu kan vi nu har vi tid att titta på den här bilden. Vad är det för han har på sig? Är det en skjorta? Han har under. Det ser ut som en skjorta, som sommarskjorta. Och så är det en rulltårta. Är det en drömrulltårta? Det ser ut som det, va? Vilken låt skulle du gissa är Pulvers favorit från albumet han sitter på? Samma som är min favorit.
Finns det någon annan? Så jävla bra. Den med danska Frio. Så himla bra. Autosnipern. Får inte göra så jättemycket. Jag tror Alex hade velat få lite utdelning på den. Men skjuter gott och väl, så man vet om att det är en autosniper i alla fall. Det kan man nog inte ha missat. Fortfarande ledning för Extas e-sport. Smufse. Nu har man inte gjort så jättemycket på länge, va? Hade inte han 13-3 typ i början? Eller något liknande. Lite torrt där. Fina killar som har kommit igång, stängt ner lite grann. Extas e-sport som började rulla iväg ganska snabbt på Mirage. Och titta, skottet från muggen, han fortsätter! Muggen med två! Med information på den tredje, men där sätter han inte skotten, det är Eje. Som lyckas ta tillbaka, och det är viktigt här för Extas e-sport. Att man får just den där refraxen till slut. Julle? Julle trollar, 100%. Xela lyckas kvittera. Har även information på fler spelare. Det är två stycken spelare där. Julle tillsammans med B-sover. Och Julle plockar ner Xela till slut. Snygg tigel. Och pulver får upp den där autosnipern. Intressant val. Vet inte riktigt vad han vill stå med den autosnipern. Eventuellt om man kollar mot CV här. Det blir så. Sätter faktiskt B-sover genom väggen. Och kan måla av mot Kitchen, även ta en bättre position. Och det här gillar vi att se. Titta vad bra han gör det. Pulver repositionar helt från just den positionen. Tillsammans med Eje som tar piken. Och det är 8 runder för Extas e-sport. Och där plockar man tillbaka. Och det som började så fint med muggens push där i mitt. Med två stycken snygga entries. Nova på B-sover. Alltså jag undrar vad det är som händer. Men som sagt, jag tror det är lite show för fina killar. Som sagt, båda två lagen är ju fasta i att Extas e-sport tar sig till slutspel. Och fina killar är fast på den där första positionen där man tar sig hela vägen. Så det skulle jag vilja säga att det är lite latch. Extas e-sports eventuellt att man vill ta sig upp lite mer i laddern. Just nu är man bara på den där femte platsen. Man har chans att gå lite längre upp i listan där. Smufse. Information på två stycken spelare in i kitchen. Och vilka skott han lägger. Och B-sover med Novan. Ja. Han kan ju inte få. Han kan ju inte. Nej. Aldrig att han sett det. Nej, Nova når inte hela vägen. Pulver överlever med två stycken HP. Alltså muggen kan kasta en flash på honom och han dör. Men Pulver, han vinner den rundan. 9-5. 2 HP på Pulver. Alltså, det är så väl kunnat ta ut sin USP och gjort mer damage nästan. Vad är det? Nej. Ja, titta, köper fina killar igen. Men detta gillar vi ändå att se. Lite så där att man ändå kan ha kul så här i slutet av säsongen. Jag tycker det är roligt. Jag hoppas ni har lika roligt som mig i alla fall att titta på det här. Får inte så mycket mer utdelning än så. Nu är man inne på A-sajten. Pushen från Kurtalis. Borta digel i hand, men två stycken novor. Alex och Julle. Nu är det bara Alex kvar med den där Novan. Snyggt skott och Pulver. Alltså Pulver har ju suttit på DM innan matchen. Alla andra latchar och Pulver. Alltså det rinner svett ur pannan. Sen om det är svett för att han bara är så skicklig, det är en annan femma. Det är inte hans fel att han bara är bäst liksom. Det är väl lite så. Kan inte han hjälpa. Första halvan avklarad och vi är inne på andra halvan där det är fulla digels för fina killar.
Nej, vad gör ni? Åh. Det är bara att njuta. Se och njuta, allihopa. Det blir nog inte så jättemycket... ja, det är... Ja, fina killar. 5 stycken YG med digels på pistolrundan. På T. Absolut. Nu börjar faktiskt Emil eventuellt leta sig fram. Han kan faktiskt gå in i Julle här. Eventuellt, när man hör att det är en digel i spel i alla fall. Men resterande, man har ingen information på någon av spelarna. Man vet inte att fina killar har satt... ja. Hela linan här nere. Här har vi grabbarna Grys då. Jag tycker att fina killar borde göra som er, Frio. Ha profilbilder på sig själva. Som muggen har. Men, 38 sekunder kvar. Och det är ganska passiv hållning överallt för extas. Det betyder att man har inte så jättemycket information förutom den ena spelaren man såg tidigare. Emil, nu vet man, det är ett B-avslut, det är digels i hand. Kan man sätta de här skotten? Det är ju lite lättare med USP skulle jag väl säga. Det verkar gå i favör för extas. Muggen plockar en i alla fall, men inte mer än så. 11 rundor för extas e-sport. Måste ha snäffiltret också med snabba brillorna. Ah, okej. Okay. Men kan inte ni lära dem då? Tänker jag. Denna gången köper man upp för fina killar. Det är digels igen, men denna gången lite nades. Och nu är det ju faktiskt mot ett köp här i extas. Gjorde de. Rockar de hoppa till igen. Exakt samma position förutom denna gången så är det muggen som inte vill vara med och leka. Han glömde sin spade idag när de skulle till sandlådan. Så tyvärr, inte denna gången. Alltså med tanke på hur ofta jag säger sådana grejer så någon måste ju lyssna på mina cast och bara tycka att jag är helt dum i huvudet alltså. Aj, aj, aj. På tal om ingenting. Ska vi ta oss en titt och se vad fina killar säger om de nu använder voice? Nej, det verkar väldigt tyst här. Nu är det inte lika roligt, fina killar. Kurtali sätter ändå skottet på Excela och man jämnar ut det 2-2. Men titta positionen. Pulver. Nu uppe på 20. Även bombkontroll. Muggen långt iväg. Men titta vad snygg M4. Oh. Man har full information om han spelar CV som skjuter honom i ryggen. Det är Smufse. Smufse som även han nästan närmar sig 20. Kills. 17 på honom. Och jag tror att det här eventuellt blir ganska mycket en överkörning. Ser inte riktigt ut som att man har chans här från fina killar som sagt. Nu har man i och för sig inte köpt upp helt utan det är bara lite digels, kevlar. För att man vill ha ett fullköp efter sådär 100 rundor typ. Eje faller faktiskt ner. Det är muggen som är igång. Jag måste ändå säga att muggen har spelat bra idag. Även ifall det har varit lite, nej men lite troll kanske från fina killar. Tycker jag ändå att muggen har... Han gör det bra. Nu har man Swag 7 i handen. I sete. Och det verkar inte så riktigt som att Pulver tänker på att man kanske är där. Muggen kommer dock att trada ut den till en MP9 istället om man vinner rundan. Med det sagt, extas. Ja, nu har man forsat upp 4 stycken digels där. Det är digelgivet idag, märker jag. Smufse med en M4.
Och det är just han som kommer in på rotationen här, smokar av så att man ska kunna hoppa ut genom window ifall man ville. Men istället in kommer Alex. Kommer dock bara hoppa rakt ner i sin grav som han själv grävt ganska flitigt. Julle gör det bra. Tillsammans med B-sover. Oh! Har man chans. Hittar Eje. Och Alex, han är glad. Kommer bara försöka få in B-sover, men istället är det Eje som sätter ett suveränt skott. Och titta, så lite HP man har kvar. Julle hoppades på det bästa. Tanken var god. Måste jag väl ändå säga. Tanken var där för Julle. Utförandet. Inte riktigt där. Julle är smutsig. Det är väl det som är grejen. Han är så otroligt smutsig. Alltså han är bra. Jag tycker verkligen att han är sån dark horse i Fina killar. Jag tycker Julle hade kunnat lätt vara i ett elitserielag redan nu. Nu kommer de i och för sig ta sig upp till elitserien ifall de väljer att spela kvar med denna linan. Det är svårt att säga. Men de är ju säkrare än den där platsen ifall man inte kastar bort den, som sagt. Det är väl lite det jag hoppas att kunna se också. Hur ett lag som Fina killar i så fall skulle spela när de spelar mer seriöst. Nu är detta inte det mest seriösa vi har sett på streamen. Men utöver det. Vem är smutsig? Julle är smutsig. Kan du tvätta honom? Jag ska. Alltså, jag har förklarat det här hur många gånger som helst. Men när jag ska förklara Julles playstyle så brukar jag säga att han är inte sån som sprayar. Han bara duttar. Han duttar. Och han gör det så otroligt bra. Om det inte säger någonting om hans aim, då vet jag inte. Alex faller faktiskt ner. Men Pulver bör falla till sin grav snabbt. Eller snart. Verkar inte riktigt så. Kurtalis låg på HP också. Och bomben inne på sajten tvingas faktiskt mot Kurtalis. Som har utility att leka med. Julle. Även han nu redo på Pulver. Man har scouten i handen också ifall man vill Kurtalis på ett HP. Det är inte mycket alltså. Men bomben plantad. En mot två. Pulver hoppas på någonting snyggt här genom smoken. Kan inte ens sätta ett enda skott på Kurtalis. Oj. Kurtalis, han är redo. Julle scream undercover. Det är lite så. Alltså jag har ju ändå tittat på... Alltså jag castade ju region förra säsongen också. Och jag har castat hela denna säsongen. Jag har även castat elit eller något sånt. Alltså... Man ser ibland folk med den individuella skillen här i region. Där man bara vet att alltså, det där är en otroligt bra aimer. Och det är just det jag tycker man ser i Julle. Det är därför jag brukar höja honom också. För att jag tror inte många tänker på hur... Alltså det ser så sjukt ut när han spelar bara. Men nog om praisen här för Julle. Han kommer ju snart gå i taket med Hybbe, känner jag. Så jag kommer inte nämna honom en enda gång till. Okej, Alex känner sig manad att casta. Min co-caster här. Alex. Nej. Alex, kom igen nu. En gång. En runda. Nej. Har du mutat micken? Nu har man köp från Extas eSports. Som sagt, man vill stänga den här matchen. Man vill i alla fall ta sig lite högre upp på scoreboard. Kan se bra ut i slutet, även ifall man är garanterad en plats. Som nämnt tidigare. 4-4 nu. Information på muggen som bara får med sig en tradad lika snabbt bomben just nu mot slopen. Där vi har Julle bland annat tillsammans med Kurtalis som går för att hämta upp bomben. Och man har faktiskt tagit sig upp mot Tetris. Men kommer behöva göra ljud ifall man ska ta sig från Tetris här.
har även en spelare som rotar in från CT. Nu vet man att det blir A-rotationen inne i Connector. Eje fyller information på honom. Jul ännu en gång. Bomben plantad. Default, det är pulver kvar. Men är det någon som kan? Så är det ju faktiskt pulver. 23-13 går han. Har lösarna här tidigare. Men det är ganska mycket utility kvar för fina killar. Nade på pulver finns i och för sig. Julle har inte jättemycket HP. Men! Hej. Ja. Oh. Fina killar. Glada. Sätter ner foten. Ja. Extas är ju i ledning, men fina killar, när de spelar seriöst, de vinner typ alla runder de spelar seriöst, känns som. Så frågan är ju hur mycket Extas eSports faktiskt hade haft. Nigmil. De spelade 5 deagles på pickan. Bland annat. Vesover ska nog inte bli caster. Man använder den rösten i alla fall. Emil försöker hålla sig i skinnet här. Kertalis plockar ner dem till slut. Man kan nästan kvittera, nu kommer Extas eSport har råd att köpa fullt. Ja. Alltså jag tänker lite så här. Humöret i fina killar måste ju bidra lite. För det är ju oftast när man mår så här och spelar med vänner. Alltså man, jag tror inte man förlorar ett enda game. Eller i och för sig, antingen så förlorar man hårt eller så vinner man hårt. Men. 2-3. 2-2 kvitterat nu. Rotationen är ganska lång och muggen. Kan ta lite yta mot kitchen. Jag och pulver har bara en smoke i hand. Oh, muggen! Där ville du inte vara. Nere ner, ej till 31. Muggen går ändå för piken. Nu är han låg om HP. Den där flashen var nog inte riktigt det man ville göra, va? Men får med sig ej till slut. 12-13, nu är man bara en runda ifrån. Och jag tvilar på att Extas köper upp här utan halvköp eventuellt. Kanske att man ser att man gör någonting den här rundan. Så man inte bara tappar greppet helt. För just nu så känns det som att det fallerar. Otroligt snabbt när fina killar faktiskt tar sig i kragen och försöker. Och det där gillar vi, muggens smoke. Muggen, om du hör det här, kan du lära mig den där? Frågetecken. Muggen med entry igen. Och Portalis. Mot short. Det är som lim i aimet. Har ju en spelare inne på sajten. Det är väl pulver där som står och gömmer sig. Jag har faktiskt med sig en. Jag vet inte vad Alex sa där. Men jag tror inte han blev glad att han, just han dog. Nigmil. Går det bra, Besar? Nej, en gång till får du. Nej. Nästan. Ja, Julle var lite närmare i alla fall. Ja, Besar. Toxic player.
Det jag skulle säga, Enigma, är att jag tror inte riktigt det här är samma level av spel. Alltså, folket i extas. Det är... Vissa där är ju sådana som kan ha spelat i Elitserien tidigare och sånt. Nivåmässigt. Och det är... Så när fina killar faktiskt försöker så vinner de ju nästan varje runda. Och det ser vi ju här. Man har kvitterat 13-13 från ett relativt dåligt läge. Och ni ser ju verkligen här 7 stycken raka rundor. De fina killar. Smufse. Nu har han fått nog. Tog AVP'n rakt in i Pärlas. För att ta ledning. Och spela. Istället så har man gett upp hela mitten. Emil. Som eventuellt kan se B-sover här. Fossingarna sticker ut B-sover. Och Eje plockar sin. Det är Caster Curse. 5-2. Julle tillsammans med Alex. Aj. Brännes lite grann om Alex fötter. Julle löser en 1v5. Ska vi späcka honom då? Plocka första. Julle kan han få med sig mer än så. Ser inte spelaren. Nej. Det är Alex som säljer honom. Nej. Men Alex smokad. 1-4 nu. Har faktiskt träffat Eje bakom molotoven. Trycker ut honom men 14 runder för exas. Och det var lite det som var förväntat i den där 2v5. Ska vi se Kurtalis som vevar med AVP'n. Ännu finns det chans för fina killar att plocka den här sista matchen. B-rull ser det ut som. Pulver med en molotov av flashar försöker ta sig därifrån. Men pulver har vi sett flera gånger innan. Gör det här så bra. Man behöver inte ens göra någonting. Emil plockar 2 stycken och då faller man faktiskt tillbaka istället. Muggen sist ut med just bomben på ryggen. Försöker även haxa sig till eventuellt. Så att man inte roterar för snabbt. Samtidigt B-sover lite i mitt, men man har linat upp Xela med en snygg trade. Kurtalis. Åh! Oh! No scopar faktiskt Xela. I vad som såg ut att vara omöjligt har nu fått en liten chans. Man har information på honom. Bomben även molotovad. Så det är en riktigt svår situation för Kurtalis. Eje inne på sajten. Även pulver som har ruttat relativt snabbt. Det är 35 sekunder kvar på klockan. B-bombplatsen helt öppen just nu. Men jag tror inte man är redo på Eje. 15 och det är matchpoäng för Extas e-sport. Och där ser vi. Kurtalis som bara ligger och solar. Connector. Heja snygg Emil och hunk Alex. Vilken Alex av dem? Det finns en Alex på fina killar och en Alex på extas. Men med det sagt, nu är det nästan do or die här för fina killar. Och det är 2 stycken öppningar, Emil XP. Som löser det snyggt. Inne på sajten är det Julle som faller ner. Och nu är det svårt Alex. 1-3. Kan du lösa det här? Eller är det Extas e-sport som plockar den här sista matchen? Smufse låg på HP. Emil XP likaså. Ja. Alex. Verkar inte jätteglad. Råkade tappa sin nade där. Ja. Hur går det Alex? 1 minut kvar. Kniven ute. Fortsätt. Alex bara löper in. Kniven i hand. Alltså det finns inte så jättemycket att säga här. Går rakt in i pulver. Och det är 16-13. Extas e-sports som plockar. Ja,
Alex, har du någonting att säga om det där? Nej, men... Oj, nu blev det jätteljust här. Bra spelat, båda lagen ändå. Fina killar, lite trolligt där, men som sagt, båda lagen hade redan fått sina platser. Eller ja, extas är vidare, men det är slumpas i själva bracketen, så det är ganska mycket skitsamma, förutom ifall man själv vill ha att det ser snyggt ut. Man är längre upp. Fina killar har redan säkrat sin plats till elitserien. Så grattis där, fina killar. Även ifall man inte förlorar eller vinner denna. Jag tror inte man tyckte det var jätteviktigt här. Kanske mest att man ville ha det roligt. Och det var just det man hade. Man hade kul inne på servern. Men för någon där det är superviktigt. Det är just Nocco eSport som är nästa match mot Barbados. Och om vi går in lite snabbt på bracketen. Så är det ju Nocco eSport som har den där sista matchen kvar just nu på den andra platsen i Region Syd. Energy Ultra som just nu håller första platsen med sina 59 poäng med 22 spelare matcher. Så Nocco eSport behöver då få den där vinsten för att ta sig till elitserien direkt. Problemet är väl här att tar man sig till OT så får man bara 2 poäng. Och då kommer man ha lika mycket poäng som Energy Ultra. Där vet jag inte riktigt hur det fungerar. Vem det är som får platsen. Om det är head to head eller om det är rundskillnad. Där är jag inte helt hundra. Men Nocco eSport behöver verkligen den här vinsten. Ifall man vill slippa spela hela slutspelet för att kvalas in och sno en plats av ett lag. Så vill man väl bara kvalas in direkt och slippa spela allt det där. Men som vi ser på klockan i. 19.48 nästa match då vid 20.00. Det är Barbados mot Nocco eSport. Vi kommer ta en snabb paus och när vi är tillbaka, eller ja, den är väl inte så jättesnabb denna gången, utan lite längre paus denna gången. Och när vi är tillbaka, då har vi då Barbados mot Nocco eSport. Missa inte det, så hörs vi snart. We are